Hej och välkomna ska det vara till ett sprillans nytt race här på min kanal. Hej på er, Softis. Hej, Softis. Det var ju väldigt många som ville ha ett race till med Figgen och Softis. Så att det är därför... Ja, jäklar vad många. Ja, de har ju skrikit efter det. Så därför kör vi det nu igen helt enkelt. Ja. Inte vänster. Ingen. Gick du på den, Figgen? Nej. Nej, för du kände som att du försvann lite bakom där. Det känns som att Figgen är en sån som skulle kunna gå på en sån sak. Ja, ja. Nej. Jo. Det känns faktiskt inte så. Jo, det gör det. Fan! Åh, jävla Figgen! I tried so hard. Ja, men det var ju inte ens ett motsväng när du missade, utan det var bara rätt ut. Det var ju inte ens ett försök nej, till men att... alltså ibland inser man bara att det är bara jobb. Det var ju inte ens ett försök att kontra den. Softis? Nej, jag skulle curve boost. Nej, jag skulle slippa. Okej. Åh nej! Oj! Oho! Åh nej! Sen trodde jag faktiskt, om jag ska vara ärligt, att det var whippet. Åh nej! Fan vad taskigt ändå. Ja. Hur är du på wallrides, Figgen? Nej. Nej, okay, för det kommer den här nämligen. Men säger så, det var ett par år sedan senast. Ja. Holy fuck, jag fick inte ligga kvar på vägen. När jag kom upp på vägen. Va? Jag fick inte ligga kvar på vägen när jag kom upp på vägen. På den platta vägen? Ja, precis. Ja. Jag fick inte ligga kvar på vägen. Det tar jag inga ansvar för faktiskt. Nej, det är ju... Det är fullt förståeligt. Nu är det ju... Nu är ju detta race ett jättekort race, så att nu kommer det bli väldigt svårt att ta i kapp detta, känner jag. Men han får ingen fart! Det är en till wallride, neråt wallride. Med knäck. Intressant. Ja, visst. Berätta mer. Ja, nej, det räcker. Kan man inte bara hoppa och fejka där? Jag vet faktiskt inte, kanske. Det är mycket möjligt. Men alltså, hur ska man klara det? Man får ingen fart när man startar här. Det såg jag Figgen ramla ut i rör. Nej, det var jag som försökte fejka. Aha. Men jag undrar om... Du provade inte ens. Det går inte att fejka den. Nej, okej. För att den är inne i en tunnel. Tror jag. Ja, just det. Det kan inte klara hur man ska göra det här! Ja, men det kanske går att fejka ändå. Ja, och landa uppe på röret, ja, precis. Nej, in i röret tänkte jag. Nu... Ja, landa in i röret. Ja, det är sant. Det kommer ett rör här där man ska snurra i. Kan jag säga på en gång. För det gjorde inte jag. Nej, men det var i alla fall in i röret. Det kunde du sagt, för fan! Ja. Men det var ju... Det gjorde du inte. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Nej, det gjorde du faktiskt inte. Elaking. Ja, elaking. Ja. Elaking. Elaking, king är du. Ja. Nej. Oh. Här var otrevligt. Ja. Wow! Wow! Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Hur kommer det sig att jag har vunnit alla race som du har spelat in och du vinner nu racen som jag spelar in? Ja, det är standard. Det är standard. 5 år. Det har varit så i... Ja, precis. Vad fan, i männa minne. Den här... Alltså, den här plattan du är på, Figgen, den körde man aldrig på. Jo, nej. Men det var den jag hoppade ner på och försökte att fejka på. Aha. Ja, det gick inte. Nej. Hur... Sorry. Akta dig här. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Oh, jag lutar mig bakåt. Det funkar ju tydligen. Ja, Figgen, hur går det? Det går åt helvete. Ja, det är som vanligt. Vilken hörlursfrisyr jag har, känner jag. Holy shit! Gott folk! Vilken hörlursfrisyr jag har! Vad är det här? Vad är det här? Hade du förväntat dig något annat? Nej, nu tar vi en paus, tycker jag. Sådär som, då är vi tillbaka igen. Det är svassare, står det där bakom, ser jag. Nej, fan. Nu har vi röd bil båda två, du och jag. Ja, fast det... Kan ni inte bara hålla er till en färg? Du är ju rosa. Ja, men gud, vad irriterad du var nu, Figgen. Vad har du vaknat på fel sida? Jag är inte rosa. Har du käkat glosoppa, eller? Ja, har du käkat tursylt, eller? Nej, ja, det har jag inte gjort, kan jag säga. Jag hade... Jag tittar inte ens...
Jag kanske borde titta tillbaka. Jag hade hot pink där ett tag, men så tog jag röd ändå. Hallå, så fan. Vänta nu, här har vi kört på polsk. Jag har kört på alla vägar några gånger. Ja, röd och svart är också polska, precis. Jaså? Jajamän, han har alltid de färgerna med. Aha. Såg väl datorn vi byggde till han? Ja. Röd och svart. Det är för att han är en god gubbe. God gubbe från Göteborg, eller? Det är väl IFK Göteborg i Sverige, va? Ja, de har röd och svart. Ja, precis. De och AIK. Det finns inga som är så lätt att provocera. Gud hjälp, nej. Nej. Nej, men rött och svart är fint. Nej, det gör vi inte. Skit i sportsnacket nu. Det är alltid någon som orkar säger det. Så. Jo, det är kul. Kul! Jag gillar sport. Det gör du inte. Jo. Nej. Dagens lugn med softies. Ja. Ja, precis. Det är kul med sport. Det ska du ha i din webbshop. På din gravsten. På baksidan så är det så här, jag ljög. Ja. Åh, ja. Oh, gud. Jag gillade sport, ska jag stå. Softies! Ja! Det är jag. It's my name! Just det, kommer ni ihåg att jag varnade en massa för 2 år sedan om att jag inte hade namn på de som jag kör med? Ja. Ja, det har jag inte nu heller. Nej, jag vet inte om jag kommer ihåg det, men jag ska helt ärlig faktiskt. Och ärlig, men det är jag. Oh. Ja, inte jag tydligen. Nej. Nej, det är faktiskt inte. Hörru! Ah, Viggen! Hej då! Hej då. Oh, all right. Vem är det som åker ut? Inte jag i alla fall. Gissa 37 gånger! Räcker det om jag gissar en gång, eller? Ja. Figgen knuffa, Figgen åkte ut. Ja, det är som vanligt. Ja, eller jag brukar knuffa och åka ut, men... Ja, jo. Det är någon sån här Fig-whip-grej. Jag tutade faktiskt i den lilla kurvan där. Ja, Fig-whip är ju en annan kanal som jag känner till. Ja, jag lägger ut videor eller någonting. Hjälp! Det har det hänt, så det... Ja, jo, precis. My god, det gick inte snabbt över det hoppet. Nej, det gjorde du inte. Nu tutar jag. Ja, det gjorde du faktiskt. Det är för att du skulle svänga extra hårt i den kurvan. Ja. Oj, här kommer Figgen! Fan, vad coolt! Den har man aldrig kallat mig tidigare. Gud, cool eller vadå? Ja. Vi kallar inte riktigt dig för det, men... Vad situationen var? Softies! Vad? Du puttar ner med! Snurra rätt! Ja, ska jag faktiskt göra. Bra där! Oh yeah. Oh yeah. Det är du och X. Ah, hallå? XP-craften. Jag och X. Jaha. Oh yeah. Som snurrar i rören. Jaha. Jag ska inte knuffa. Men du tänkte. Ska sluta påminna dig om sånt. Alar. Jag knuffade inte dig där. Nej. Jag tänkte inte så göra det. Nej, det är därför jag ska sluta påminna dig. Ja. Ja. Ja, ja. Du. Du är med. Ja. Det här känns som att man kommer lätta ifall man inte chillar den här kurvan där. Skit ner dig! Jag känner att Figgen är ovanligt nära i haser då. Ja, han slirade precis det jag såg på kartan, minimappen. You don't say. Åh jävlar, vad oväntat det där var. Jag landade på kanten. Jag åkte igenom palmen. Åker igenom palmen. Åker igenom palmen. Ja, jag landade. Ja, det är ketchup, eller hur? Jag tror det. Ja, jag kände det. Ja. Winewood, let's go. Let's go. Det här tog fingen, det hoppet. Ja. Yeah. Det var väldigt oväntat. Ja. Skriket var glad i alla fall. Ja, skriket var väl rätt väntat. Ja, det var det i och för sig ganska. Vilken tur att jag faktiskt spelar in detta race, för jag trodde en sekund när jag fick panik och trodde att jag bara spelade in min egen cam här. Awkward. Ja, det gjorde jag faktiskt inte. Tänk vad jag hade gjort det. Jag kan säga så här, det har jag gjort flera gånger förut. Ja. Så det är ingenting nytt så. Spela in så här lite utan din mikrofon och sen kör vi en ny video och spelar in utan min mikrofon. Och... Ja, men det har ju hänt så att säga. Eller spela in The Hunter, Fig Whip och Whippet säger jag hoppas inte peta min näsa. Va?
Ja, ja, just det, just det, just det. Kameran var igång. Ja, ja, just det. Jag hoppas inte jag petar mig i näsan nu för kameran var igång. Och så var den då. Det tänker jag också alltid. Ja. Det där hoppas inte jag petar mig i näsan tänket. Åh, det gud. För en tid sen hade jag gult hår. och jag tänkte så här, jag vill inte gå utanför lägenheten med det håret, så jag hade mössa liksom. Ja, det gjorde det. Men jag har inget problem att ställa upp framför kameran med håret. Nej, ja, det är lite weird. Jättekonstig mental grej. Ja, men det är, fattar man inte, ja, det är... Du får inte betalt skyddad för att se ut så precis. Exakt. Du får inte betalt för, oh my god, ska jag gå och vinna mitt eget race här? Ja, eller, jag gillar ju gult hår. Det får inte betalt för, men jag säger det ändå. Åh! Jag är långt efter, eller? Nej, tror jag inte. En bit? Jag skulle inte säga. Sekunder sist jag vet inte hur långt förra racet var. Jag har ingen aning. Absolut det ingen aning. Kort, det var faktiskt ganska kort. Så vi kan köra ett race till kanske? Ja, ja det kanske vi kan. Vi bör inte vänta på att figgen blir DNF. Vi tar inte på oss folk och återkommer alldeles. Jag blir inte DNF! 4! 3! 2! Jag räknar fel. Nej! Jag trodde det första där var målet! Du såg inte ens målet eller? Jo då! Jo då, det var ju mitt framför nu. Ja, nu tar vi en paus. Och så kör vi igen. Är vi tillbaka nu? Du är tillbaka. Åh, herregud! Många kockar liten soppa. Många kockar mycket soppa. Ja, ja, så kan man säga. Så är det faktiskt. Men inte så god. Nej. Hallå, så. Åh, jävlar! Första gången du har knuffat och inte åkt ut. Ja, men jag knuffar inte utan jag åkte bara bakom. Ja, jag tvärnitar för att jag visste att du skulle knuffa mig. Men det hjälpte föga. Oj, var ska vi nu? Det där var läskigt. Åh, gud! Jävlar, vad mycket den här svängden då. Ja. Det där är ungefär samma känsla jag får när jag åker berg- och dalbana, att huvudet ska åka av liksom. Va? Och så sitter jag och duckar. Ja, men om man åker balder, då sitter jag och duckar vid varje så här balder, är det träbanan eller? Ja. Ja. Och jag fick samma känsla när vi åkte under den där, vad heter det? Ja. Ja, korta grejen. Ja, anyhow, du höll på att tappa huvudet. Ja. Ja. Brukar jag kommer du ihåg 1873. Ja, jag tänkte också, vadå, brukar du verkligen? Ja, det lät som att det är någonting du gör liksom så här varje helg. Snyggt, snyggt. Jag brukar inte tappa huvudet men ansiktet. Ja! Varför kan jag inte åka rakt? Jag vet inte varför du inte klarar den där wallriden. Nej, jag vet inte heller. Jag har klarat mycket svårare än så. Ja, för den där var ändå väldigt enkel. Ja. Men jag ska göra så jävla svårt för mig, vet du. Ja, du... Gör sånt. Oj, det... Jag tror nu i efterhand att vi har kört den här förut. Jag känner inte igen den. Vi har gjort det, för det exakt det där hoppet failade jag på en annan gång. Det du gjorde nu som jag inte har sett den. Ja. Vad händer här? Nej, det som du hoppar över nu. Jaha. Japp. Okej. Japp. Skulle man snurra här eller nej? Jag är inte där. Du är före mig nu. Jaha! Okay. Jag missade ju på det hoppet. Nej, det här ska du... Nej, men det här är... Nej, det behövdes inte. Jag är helt säker på att jag har kört det här förut, faktiskt. Ja, jag känner inte igen den. Alltså, det är bra med dåligt minne. Det är ju... Det är inte jättelänge sedan vi körde detta, faktiskt. Det är faktiskt inte alls länge sedan vi körde detta. Nej. Nej. Ja, här kommer den. I knew it. Vad fan är det här, då? Det är ett race. I GTA 5. Och jag får panik på det här, för jag vet aldrig riktigt om man ska kunna komma över eller inte, men det går bra. Nej, det gick väldigt fort. Nej, men. Jag blir snurrig i huvudet. Men 6 minuter dock, är det verkligen 6 minuter? Det är hela 2... Det är bara 3 checkpoints kvar. Ja, nej, det är det inte. Nej, det är sån där, det är 6 minuter på 2 varv. Exakt, exakt. Jag tyckte att det gick lite väl snabbt att köra det här. Jajamän. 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 Och boja! Ah, vad ju dumt. Är det? Ah, vad ju dumt att jag hoppar ut där. Fan, hans moster, du vet. Inte alls smart faktiskt. Så, gott folk. Nu kan vi faktiskt avsluta detta och vara glada i hatten allihopa. Hej då! Ja. Gott om folk om. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer race med Figgen. Glöm heller inte kommentera, prenumerera. Vi satsar ju som vanligt på 1000 tummar upp. Jajamän, så är det faktiskt. Ja, det gör vi. Så ses vi imorgon då. Ha det bra! Oja! Hej då! Hej.